så vidare. Och det exakta poängavdraget det håller i huvudet. Nu har vi startat mina damer och herrar. Romeo han går ner i grunden. Jajamän! Upp! Och rullar därifrån. 350 poäng. Och se någon som där. Går igenom porten. Mycket enkelt direkt. Kontrollerar. Vrider upp. Går över kanten. Där kan man säga. Där upp över första. Ta en lilla knick. Ja, nu är det på med farten här då. Precis. Och med på farten. Fortsätta. Trots man får in. Kliver upp över kanten. Och där hamnar vi lite snett. Lägger i backen. Och hoppas. Det där är vad vi på svenska kallar dubbeltypiskt. Det blir intressant att se. Mycket in på vänster. Bra. Och lätt och fint. Sen så länge ser det bra ut. Högt och lite vikt. Man kan komma så på magen då. Men kan man inte stå. Här kommer Tommy. Tommy Leutenoja. Just och fint över första. Vrider upp. Och går upp på skrå. Och här sen några hästar. Saknas sina damer. Går upp på skrå. Ner i skruva. Och upp. Så kommer vi kroppen till benen. Upp på platsen. Jobbar sig över, glider ner, tappar ett däck ner i gruppen. Ja, här får man jobba på riktigt. Han tar en liten vattning och ger på igen. Uppfart framåt, upp över kanten, vrider ner och så har vi nästa eländiga uppförsbacke. Han gör en snygg piruett. Det ramlar grus. Det spottar på. Och nu ska vi se om han klarar den sista lilla kanten. Vrider och vi har en fantastisk räddning med dagens första rullning. Mycket bra kört och publiken vaknar till. Jörgen Paulsen! Han kommer på en. Fjärde klappar han på. Vrider vänster, fortsätter jobba. Och väldigt högt uppe men gör en snygg räddning. Mycket bra kört. Klarar första porten som ingen annan har gjort. Landar härligt hela vägen och där landat. Och där är han iväg. Och jajamän. Ja, det är så svårt. Bra. Ja, inte helt orätt. Nästa enkel. Kliver över kanten. Slåar. Ner. Håller god höjd. Kommer långt ner i det mjuka. Fantastisk räddning! Kommer här gå för troll. Just och fint. Den kommer ut i det lösa. Turbon börjar ladda. Går upp över kanten. Och yes! Klockren körning med lång. Poängen är bra för
klappar på och åker upp mot kanten. Blir det högt, sprutas han på funktionärerna, men blir hängande på magen. Men mycket bra jobbat! Mycket bra linje. Klarar det första. Mina damer och herrar, det här är Formula Offroad. Bra satsat! Så att det inte händer någonting. Och jag tror att vi snart ser Ronny utanför bilen. Ronny, handen upp, är allt grejt? Han får hjälpa en brandman upp. Ronny, tack för showen! Ja, Rickard, gutt igång. Kommer fram. Det är bra. Tänk på kanten, kommer lite högt, där. Och där låter vi 350 jobba. Han är igång. Runt. Oj, så fint. Det var det. I med backen. Ja, den klarar sig. Snacka om nära. Puff på flera sätt. Så har vi honom i banan. Bra fart på. Klappa på allt för mål. Kom igen här. Tommy Montanoia är uppe. Va? Klara denna grymma backe. Ja, nu ser jag nära, va? Fel på. Och Jörgen Paulsen har fått klartecken. Kör upp, klappa på allt vad det går. Hoppar upp och går i mål. Ja. Och Gutten är på väg. Klappa på. Ja, lugnt och stilla. Drev ut lite grann. Han har fått start och klart så att det är bara att köra. Vik ner. Kör fram vad det håller. Jajamän, snyggt! Och direkt i mål, mina damer och herrar. 350 poäng. Markeringen. Och ser man på. Där låg han. Kurvor det händer. Nej. Men, se vem som tittar ut. Rolf Belling. Mår du bra? Det är inga ledsamheter här inte. Nej. Det var fint. Turbomatade V6-hästarna räcker hela vägen upp. Första 350 poäng. Dagens ledare. Kör upp hela vägen. Borde han hålla det. Vi vet inte hur det är.
Han står där i cool. Precis. Det är så jävligt hårt. Ni hälsar på förarna så är det fortfarande tillåtet att kliva upp och göra det efter tävlingen. Vill ni gå hem, se till att ni går hem med rätt person. Ja, precis. Och hem till er. Om ni ska hem alltså. Precis. Och har ni lite skräp och grejer så har vi påsar som satsar på många ställen på banan här. Så ring det gärna.